undan borta från halsen. Fast hon saknar allt av värde varje månad den 24. Men i samma stund som lönen går att nå, wow, ska det genast ut och handlas. Hela klädskåpet förvandlas. Sen man svurit aldrig mer att äta nular ifrån Tokyo. Ska hela ens gäng ut på en sväng och sätta sprätt på varje bäng. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Är det någonting som man verkligen vet att det femte smäller det. Då finns det ingen som tar en. Man är kung. Det är då leva fatt en dag om man får vara kung för en dag. Wow, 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 wow. Men han vaknar samma måndag med obeskrivlig vånda och festat upp varenda lytens land. Förträngt varenda räkning, därför hotas ut av räkning. För att ens ha råd till hyran tvingas sälja stereon i pant. Om huvudet är tömt, läget fördömt, är det löningsdagen glömt. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Är det någonting som man verkligen vet att den 25:e smäller det. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Det är värt att leva fattigt en dag om man får vara kung för en dag. Hit med 10 pepparshots, starköl, nötter och chips. Fixar du det jävligt fort så blir det mycket trips. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Det är något som man verkligen vet att den 25:e smäller det.